Like all of it. Lego. God morgon och välkomna till en ny vlogg. Det är lördag och vi är i London. Vi har tagit oss till Hyde Park Corner här nere i tunnelbanan. Och det är precis vad vi ska göra idag. Vi ska gå till Hyde Park. Och vi har inte jättemycket planer för idag, så vi får se vart dagen tar oss helt enkelt. Men nu ska vi gå och börja med Hyde Park och börja gå lite där och kika lite. Och vi har precis köpt lite vatten, varit i Hyde Park. Tyvärr blev vi lite besvikna för att det var så jävla brunt. Jag sa ju det i gårdagens video också, att när vi var i Green Park att det var sjukt brunt för att det är så jävla torrt. Och det var precis vad det var i Hyde Park också. Så det var väl lite besvikna på, det finns liksom inte riktigt så mycket att göra där. Men vi gick runt lite, nu har vi som sagt köpt lite vatten och nu är vi på väg upp till Notting Hill. Så det är planen nu. Vi var ju som sagt varit till Notting Hill, men vi stannade här på The Churchill Arms och har tagit ett litet glas här nu. Så att jag och mamma delar på en cider, pappa tog en el. Klockan är 11:30 och efter vi har druckit upp den här så drar vi mot Notting Hill och kikar på lite hus där. Vi har tagit oss hemåt nu och som ni såg så var vi åt lite lunch. Det var helt ok, det var inte det bästa, men vi var väldigt hungriga så att vi tog först och bästa bara. Och sen så gick vi och tog en tunnelbana mot stan och så satte vi oss på en utservering och tog ett glas. Sen åkte vi hem, vi har duschat, bytt om för att vi ska gå iväg och ta ett, först ska vi ta en tunnelbana till Liverpool Station. Och därifrån ska vi gå av och så ska vi ta ett glas där. Och sen ska vi åka mot ABBA Arena. För vi har bokat biljetter så vi ska gå på den här ABBA Voyage ikväll. Vilket ska bli så, så, så kul. Och ni vet ju att jag älskar musikaler. Jag var ju precis på 3 stycken när jag var i New York. Och jag hade ju älskat att gå på en musikal här. Men mamma och pappa ville jättegärna gå på den här ABBA. Och jag tror att det kommer bli sjukt, sjukt bra det med. Jag tror dock att jag kommer uppleva det på ett annat sätt än vad mamma och pappa kommer. Som att de är uppvuxna med ABBA på ett annat sätt än vad jag är. Men jag tror fortfarande att det här kommer bli så grymt, sjukt bra. Föreställningen börjar 7:45. Men det tar en liten stund att åka ut. Så att, eller det tar typ en halvtimme. Men vi vill vara på säkra sidan och åka i god tid. Så nu så ska vi gå ut från hotellet. Ta en tunnelbana till Liverpool Station. Ta ett glas där. Och sen blir det mot ABBA Arena för lite ABBA Voyage. Jag är så jäkla taggad. Det ska bli så sjukt, sjukt, sjukt kul. Och ni ska följa med. Jag tror dock inte man får filma inne på ABBA-arenan. Men ni får följa med på allt annat.
har letat upp våra platser och även beställt in en liten passion fruit spritz. Så nu sitter vi här och väntar. Föreställningen börjar ju som sagt 48. Så det är om 35 minuter. Men vi kanske går och kikar lite här runt. Vi sitter och chillar och sådär. Och sen ska vi avnjuta förhoppningsvis en bra föreställning. Jag är supertaggad och det är mamma på också. Det ska bli jättekul! Nu börjar det snart, så nu kör vi! Wow, klockan har slagit 10:45 och vi har tagit oss till stan nu efter att vi såg ABBA och åkte till stan. För det tog ju ungefär 20 minuter, en halvtimme att åka därifrån. Wow, alltså jag har typ inga ord för hur, alltså jag kan liksom inte sätta ord på hur bra det var. Alltså det var helt magiskt, jag har aldrig varit med om ett sånt tryck i en arena. Att jag kan inte ens förklara hur det var. Men det var så bra helt enkelt. Alltså det var wow. Och jag skulle tipsa varenda en att gå. Och det är värt varenda krona oavsett vad biljetterna kostar. Så är det så himla värt det. Och vi satt också perfekt. Vi satt på första raden och satt ner så vi kunde också stå upp. Så vi såg rakt fram. Det var verkligen helt perfekt. Men nu har vi satt oss ner här och beställt in lite vin och pappa har beställt in en öl. Vi sitter på en grekisk restaurang och har beställt in varsin souvlaki för att klockan är väldigt mycket så att vi måste äta någon middag. Så den borde komma när som helst. Nu ska vi äta det när det kommer. Sen ska vi gå och ta någonting att dricka innan vi går tillbaka till hotellet igen, tror jag. Vi får se. Men först ska vi äta mat för jag är superhungrig. Strax efter 12 och vi är tillbaka på hotellet. Ska gå in och borsta tänderna, ta bort sminket och sen sova. För imorgon är en ny dag, men vi åker ju tyvärr hem imorgon. Men planet går inte förrän 4:20 typ. Så att vi har i alla fall förmiddagen. Så vi har tänkt att vi ska i alla fall äta en lunch och hinna med någonting imorgon. Så det blir bra. Men nu ska jag bara ta bort min smink och sen sova. Så vi ses imorgon. Godnatt! God morgon, det är söndag. Klockan är 20:09 och vi har packat ihop våra saker, fixat oss, ätit frukost. Och nu beger vi oss ut på några timmar på stan innan vi åker hem. Så hej med! Och inte hade kollat när butiker och sånt öppnade. Och de öppnade klockan 12 idag. Och klockan är bara 9:50. Så att vi gick på Regent Street ner och ingenting var öppet. Så att nu traskar vi mot Covent Garden istället. Och tänker att vi ska gå runt och kika om det är något som är öppet där. Vi har köpt 2-3 till Gustav. Och så köpte jag även en tjocktröja. Och nu är vi i tunnelbanan på väg tillbaka till hotellet. Hämta våra väskor och sen åker vi mot flygplatsen och åker hem till Sverige.
är dagen efter nu, det är alltså måndag idag. Alla har gått tillbaka till jobb och skola, eller vi i familjen jobbar ju bara. Vi är hemma i alla fall och jag tänkte bara avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att följa med i London och hoppas att ni tyckte att det var kul att titta på den här videon. Ni får gärna lämna en liten tumme upp och så gärna följa mig. Nu ska jag springa, eller inte springa, jag ska åka bil till jobbet och jobba några timmar. För det är det som står på schemat den här veckan. Men tack snälla för att ni tittar på videon och så ses vi snart igen. Puss och kram, hejdå!